Hej, mitt namn är Angie och jag går barnfritid. Ica är min bästa vän och lektionen den är inställd. Ekonomi wannabe är inte min cup of tea. Klassen är ju ganska liten och består bara av skiten. Nybliven singel jag är och jag gör ju bara besvär. Raka snusa är ju standard, men stopp, se upp, det är inget jag klandrar. Våra lärare, de är bra, för de ger ju oss choklad.